beef chitwo eller sugotay matitusi. Pungten pi, eto, pungten kyo ligar boda po grafen til funkunan yu alika me x of itil to. En red linya yan ang pi q har lutingen minus tiyo. Det betyder att om jag kan visa bara att det ser ut så här. X upphöjt till 2, den går igenom origo. Jag har en punkt som heter 1 och 1 där. Jag skulle ha en som har funktion, alltså som har 10 då, varje steg till höger. Så jag skulle ha 10 minus 10. Men jag har till vänster istället, så 1, 2, 3, 4. Den går ner 10. Som jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det är jättelångt. Men ni vet att det kommer att gå ner så här. Som ni ser kanske min. Ska vi se. Var ligger den Q? Koordinaterna för Q. Jag kan lösa den algebraiskt istället. Okej. Vi får välja då. Så har vi y är lika med kx plus m. Och det skulle gå igenom den här också. Så har jag redan n och n. Och q redan har jag negativ 10. Så har jag 1 är lika med negativ 10 multiplicerar med 1 plus m. Så har jag m är lika med. Vi får se. Kanske det gick för fort. Så har vi negativ 10. Adderar vi det med 10 plus m. Så också här. N plus 10. Så att den här blir 0. Så har vi m är lika med 11. Så har jag y är lika med k som är negativ 10 plus 11. 10x plus 11. Okej. Så de skulle lika. De skulle träffa i q. Den och den. Så har jag x upphöjt till 2. Skulle de träffa. 10, negativ 10x plus 11. Om jag adderar både led med 10x, adderar, och 11. Alltså adderar både led med 10x och 11. Så har jag den här blir 0. Subtraherar med 11, förlåt för det. Jag vill göra den till 0. Subtraherar med 11, så den här blir 0. Så min ekvation ser ut så här. X upphöjt till 2 är lika med. Nej, inte är lika med. Adderar med 10x. Subtraherar med 11 är lika med 0. Jag kan lösa den med Pg-formel. Så får jag x då. Så har jag negativ 10 dividerat med 2. Plus minus roten ur. Negativ 10 dividerat med 2 i kvadrat plus 11. Eller, jag kan väl visa det också. Jag går för fort nu. Negativ 11. Jag vet inte varför går jag fort nu. Negativ 5 nu plus minus roten ur. Negativ 5 upphöjt till 2 är 25 plus 11. Så har jag negativ 5 plus minus. Det blir 25. 25 plus 11, 36, det blir 6. Så min x av 1 är negativ 5 plus 6 är 1. X av 2 är lika med negativ 11. Negativ 5 minus 6 är negativ 11. Vi har redan tagit 1 ju. X som är 1 här har vi redan tagit. Så det ska vi inte tänka på den mer. Den är redan upptagen om man säger så. Och den andra, när x är negativ 11, vad blir det y då? Så y är lika med 11 upphöjt till 2. Y är lika med 121. Det blir så. Eller om ni vill testa på den andra, har du negativ 10, x plus 11. Den här har jag använt, y är lika med x upphöjt till 2. Den här. Och den ska vara den andra är också negativ 10 multiplicerar med 11 är negativ 11. Förlåt. Så
eller plus 11. Så har vi positiv 111 plus 11. Så har vi 121. Ser ni att vi får exakt samma? Spelar ingen roll om vi använder den funktionen eller den funktionen. Så de kommer att träffa där. Som jag kanske kan visa till er. Där har jag den andra. Är i är lika med. I eller g av x kan jag använda. Så här annan färg är lika med. Negativ 10x plus 11. Så kommer det se ut så här. Den går igenom den. Och går igenom den. Här. Går dem igenom. Där. Så har vi negativ 11 och 121. Som jag kan kanske göra det till större. Så att ni ser det. Så. De träffas där. 121 gissar jag. Där. Har de träffats. Ja. Det var det. Så. Bestäm koordinaterna för punkten Q. Punkten Q har koordinaten negativ 11 och 121.